6 of 8 shots to go. Here's Flash. And another miss by Philadelphia. The Cavs trailing. 1:02 left in the first quarter here. Pass to Rozier. Hey, from beyond the arc. They grab their own miss. And Mobley throws it down. That's how you give me a little grittiness from Evan Mobley. Not afraid of throwing his weight around right there. Here's Flash. The Sixers with another miss. He couldn't believe how open he was. He just couldn't convert it. Yes. Jag körde lite. Jag behövde få upp min andra gubbe. Det är fan jobbigt att få upp honom till 90 åtminstone. Jag tänker ju att jag tänker ju att om en månad så är det ju ändå är en väldigt hög möjlighet att det kommer kosta 50 spänn. Mm. Vad? Mm. Mm. Ja. Mm. Mm. För vi har som några... jag sätter den på tillåt alltid. Ja, då har vi fan några fina clips som... Då hade vi kunnat ha några fina clips. Mycket för mig. Jag sätter upp en YouTube-tutorial idag. Det är ju dels att man behöver gå in på inställningar och göra det. Men det har du ju gjort.